Jag bytte flik nu. Såg du det? Såg du att det plötsligt nu står lotsa mig? Ja, om jag kunde få en krona för alla gånger när jag har frågat någon på Zoom om de ser det jag tror att jag delar, då hade jag nog varit rik nu. Men en dag så hittade jag en knapp, en helt magisk knapp som gör att jag alltid kan känna mig helt säker på vad de som är med i mötet ser för någonting när jag delar. Det var mitt eget fel att jag inte hittade den innan, för jag hade gömt undan den. Och knappen jag pratar om, det är den här gröna duschskärmdelarknappen som finns i menyn som jag alltid brukar plocka bort för att jag tycker att den är i vägen. Om jag klickar på duschskärmdelarknappen och fäller ner den, då ser jag en liten miniatyr som visar exakt vad det är för någonting som jag skärmdelar. Och så länge den stämmer med det jag tror att jag visar, då kan jag ju vara helt nöjd och lycklig. Och skulle det vara så att den visar någonting helt annat, då är det något fel med delningen. Då behöver jag stoppa min delning och dela om igen. Men nu kommer jag aldrig mer att behöva fråga om folk ser det jag tror att de ska se.